Hej och varmt välkomna till vårt webbinarium om designsystem. Jag heter Maria Idebro, jag är People and Culture Manager på Antrop. Och vi är en konsultbyrå som är vassa på att designa för förändring, men också har en väldigt stor passion för det här med digitalt. Så därför är det så himla roligt att det är över 400 som är anmälda till det här webbinariet idag. Trillade in precis nu innan det gick upp på Sorry. 402. Ja, men superroligt. Och det är tydligt att det är många som har förstått nu vilken stor skillnad ett designsystem kan göra. Och då vill jag säga att vi kan ju det här. Vi har gjort allt ifrån enkla designsystem till sådana som ska stötta stora och komplexa organisationer. Så om det är så att ni behöver hjälp, så tveka inte att höra av er, så hjälper vi er. De som ska prata idag är Erik Markensten som är en av Antrops grundare och också en av Sveriges mest erfarna UX-designers. Och du har ju varit produktägare för SJs designsystem under 3 års tid. Ja. Precis lämnat över. Ja. Och sen så har vi Johan Beskow som är Head of Digital Design på SJ och brukar kalla dig för pappa till designsystemet. Ja. Stolt pappa. Ja. Väldigt fint. Om ni har frågor så skriv dem i chatten så tar vi dem när ni har pratat färdigt. Och vi spelar också in det här så ni kommer få en inspelning efteråt till er mejladress. Men med det sagt, varsågoda Erik och Johan. Tack. Yes, men vi startar bara med en. Jag tänker att de flesta, eller alla säkert som lyssnar, vet ju vad designsystem är. Men man kan aldrig ta det för givet. Så jättekort så är ju designsystem en samling riktlinjer, dokumentation och framförallt komponenter för att skapa gränssnitt. Och det är lite grann som Lego, apropå det vi pratade tidigare. Man skapar en sak en gång med hög kvalitet så kan man återanvända den många, många gånger. Och på det sättet så får man en högre lönsamhet därför att man bygger någonting en gång och återanvänder det många istället för att bygga det många gånger. Enhetlighet såklart, att samma sak ser likadan ut i olika kontexter. Men också framförallt snabbhet, att det går snabbt och både ta fram ny design men också att utveckla nya tjänster. Och vi kommer att prata såklart mest ifrån SJ idag. Men på Antrops håll så har vi jobbat med designsystem i många olika projekt och de kan också vara som ser väldigt olika ut. Så vi kommer att prata om SJs designsystem som är ganska stort och omfattande och har så många olika användare. Men det kan ju också bara vara som det var en gång i tiden för SJ också. Riktlinjer eller kanske bara komponentbibliotek i Figma. Jag tänker vi kan väl börja där hur det var i början. Och då var inte jag med så att jag får berätta om. Ja, just det. Det här visar en bild på hur vi såg ut en gång i tiden. Det var en härlig tid. Vi vann väl priset för den här designen också. Men på den här tiden, det här var ju innan, ja, vad var det, 2018. Då hade vi kanske ganska generella riktlinjer som vi byggde upp i PDF, ni vet, och de var ganska liksom, gick inte in på detalj för olika kanaler, utan liksom alla tolkar lite olika. Man mätte i PDF-en, ni vet. Då får man olika färgvärden varenda gång beroende på vilken skärm man har och sen lite olika linjetjocklekar. Vi hade jättemånga nyanser av grönt ett tag och många nyanser av grått. Och vi la väldigt mycket tid på liksom att spesa design, runda hörn och skuggningar och sånt där. Och att granska det mellan kanaler la vi enormt mycket tid på för att det skulle liksom se bra ut. Och det la istället för att skapa bra upplevelser för kunderna och lösa problem, UX-problem och innovera saker. Så det var ju en stor utmaning. Och då kanske man undrar så här, okej, men hur gick arbetet till då för att skapa designsystem? Ja, innan vi kunde skapa ett sånt så var vi tvungna att förstås förankra här i ledningen för att kunna få loss ekonomi för det här. Och då tittade vi på olika business case, okej, hur mycket tid kan vi spara på det här sättet och hit och dit. Men i alla fall, när vi väl hade fått loss det här och bestämde att vi skulle starta arbetet, det tog ungefär ett år från start till slut, att starta upp det här arbetet. Vi var ett stort team, alla kompetenser som var med digitalt, även marknadschef var med, eller varumärkeschef. Och vi valde att börja i den enda som vi tyckte var viktigast, det var att börja liksom högt upp och prata om personligheten och jacka in i varumärket SJ. Och inte börja liksom i detaljerna och legobitarna, utan verkligen bygga högt upp. Så personligheten, filosofin, principer hur vi ska tänka digitalt. Sen gick vi över mot mitten här till själva utseendet, hur vi ska kännas moderna och relevanta. 2018 var det här.
2019. Och mycket av det vi gjorde då, vi har fortfarande kvar alla skisserna, ser fortfarande fantastiskt relevanta ut idag också. Och sen gick vi över till att titta på, okay, men hur ska en bra verktygslåda vara utformad då? Verktygslådan är liksom den som man använder i dagliga arbetet för att liksom komma framåt med högre fart och högre kvalitet och så vidare. Och när det arbetet var klart, framåt januari 2020, då lanserade vi det här för hela SI och även publikt faktiskt. För vi hade ju byggt en sajt där vi visade upp allt det här. Det som saknades då, och det var ju medvetet, det var ju komponenterna i kod. Det var ungefär då som beslutet togs också att vi skulle byta tekniskt ramverk och ungefär då som Erik kom in. Just det. Det var det som kallades för React-migreringen internt. Man går från den här lite mer gråa sajten till i Angular till en ny sajt, bygger React. Och vi började då med, det var jag och en kollega som kom in och gjorde en researchstudie kopplat till användningen av designsystemet. Så vi intervjuade designers, utvecklare, Scrum Masters, produktägare, alla som liksom var involverade i utvecklingen och vad som funkade och vad som var eventuellt lurigt med designsystemet i dess nuvarande eller dåvarande tappning. Och vi lärde oss jättemycket saker om vad som skulle kunna förbättras, som att det var oflexibla stora kodleveranser från designsystemet som var svårt att ta emot. Det var som spretig dokumentation som ibland var svår att hitta och att det var en diff mellan design och kod. Och det var inte konstigt, för kodarbetet var ju precis påbörjat. Och det var utspritt i olika projekt så att olika team jobbade med sin version av, eller inte sin version, men utvecklade det som de behövde till designsystemet. Så det första vi gjorde var att hända. Jag ska berätta lite grann om vägen som vi tog under de här senaste 3 åren. Och då är det värt att nämna att SIS system tycker vi i alla fall är ett exempel på en framgångssaga. För att från att gå där och de åren innan till att ha kanske ja, 2, 3 olika team som använder, så har vi, jag säger vi även om jag inte jobbar kvar längre, men jag känner mig som vi i designsystemssammanhanget, så har vi 14 eller fler team tror jag som jobbar med det nu och ungefär 20 olika system som använder. Så det har gått från ganska lite, väldigt hög användning. Också allting som finns på si.se, om man tittar på köpa biljetter eller boka om biljetter eller köpa bilkort, alltså alla olika subflöden som finns, så är det i princip bara komponenter från designsystemet som används. Det är också väldigt hög komponentanvändning, skulle säga över 90% skulle jag gissa. Så frågan är hur vi tog oss hit då? Ja, men en sak som vi märkte i den här researchfasen var att det var otydligt hur man ska uppdatera komponenter och vem som ansvarar för det. Det här med att komponenter togs fram ute i olika team. Så det första vi gjorde var att ta hem liksom utvecklingen av komponentbiblioteket och vara tydlig med att designsystemet är en produkt som vi ansvarar för i vårt team. Och vi hade ett team då med designers, där du var designansvarig, utvecklare såklart, 4-5 utvecklare, tillgänglighetsexpert, testare, UX, eller ja, UX-designer som var jag och produktägare. Och vi bestämde oss för att vi skulle ha en cyklisk förvaltningsmodell där vi mixade en distribuerad modell med en centraliserad. Så att å ena sidan hade vi ett centralt team som hade ansvar för produkten och dess liksom roadmap och långsiktiga hållbarhet. Men vi tog också hjälp av de olika teamen runt omkring. Så till exempel kunde ett team komma och säga, men har ni tid att fixa den här funktionen på textfältet som vi skulle behöva? Och då kanske vi inte hade det. Så sa vi kan göra det om 3 veckor, för vi kan få in det i nästa sprint. Och då kunde de säga, men är det okej om vi gör det istället? Ja, men jättebra, gör det. Gör en ny version och så kan vi liksom ta in den och sen fixa detaljer, kolla kvalitet, tillgänglighet och se till att den funkar för andra. Så den cykliska förvaltningsmodellen gjorde det möjligt att både distribuera utvecklingen samtidigt som vi hade koll på kvalitet centralt, men också skapa djupare relationer med de olika teamen som var våra användare. Vi hade ett problem i början med att det var väldigt stora releaser av den kodade versionen av designsystemet. Allting lanserades i så kallade NPM-paket som var ett stort paket med kod. Och även om man bara vill ha till exempel en liten förändring i textfältet så fick man kanske också förändringar i kalenderkomponenten eller tooltip-komponenten eller ja, vad det kan vara för någonting. Vilket resulterade i att man kanske fick tester i sitt team som smällde där man fick fel i koden för att det kanske blivit en förändring i de andra komponenterna som man inte hade tänkt uppdatera.
Och då fick man jobba med att fixa de testfelen trots att man kanske var stressad inför en release samma vecka. Så det som vi gjorde var att vi flyttade från att ha koden i NPM-paket till att istället lägga den på BitCloud. Och det är ett verktyg som gör det möjligt att liksom komponentifiera, isolera komponenter kodmässigt. Så att varje komponent är helt egen men har definierade beroenden till andra komponenter. Och det gjorde det möjligt för team att istället ta hem då textfältskomponenten och bara de komponenter som hade direkta beroenden till den, men inte behöva få alla andra komponenter. Och just nu har vi över 100 komponenter liksom i kod, så det blir ganska mycket man skulle få annars. Det här gjorde också tydligt när man tittade på de här komponenterna och alla beroenden man hade, att designsystemet är väldigt komplext. Och det är såklart var det kanske inte det från början, det blir ju komplext ju mer man utökar det och ju fler som använder det. Och nu, om man tänker sig att man gör en förändring i en annan komponent, tar ett tooltip eller ikonkomponenten kanske bra exempel. Så kanske den komponenten har beroenden till 50 andra komponenter. Och de i sin tur kanske finns i 10 varianter. De finns i ljust och mörkt läge. Och man kommer behöva testa dem i minst 3 olika browsers, så både mobil och desktop, säkert fler. Och snabbt kommer man upp i ganska så kanske 3000 eller tusentals varianter av den här komponenten som man skulle behöva titta på rent visuellt för att säkra sig om att den här förändringen bara slår så som man vill. Och det blir ju ohållbart att göra. Då får man bara sitta och testa hela dagarna. Så därför så började vi efter ett tag använda en verktyg för visuell regressionstestning där vi testade lite olika och senast har vi landat i Chromatic som är ett systerverktyg till Storybook där vi visar upp våra komponenter. Och det som Chromatic gör är att det tar skärmdumpar på allting som är den senaste releasen av designsystemet och sen så tar den skärmdumpar på allting som kommer i den förändring som jag jobbar med och sen jämför den om pixel för pixel. Och så fort det finns en pixeldipp någonstans, att någonting skiljer sig i mörkt eller ljusläge eller i någon specifik browser eller i mobil eller desktop, så flaggar den det. Så här på skärmen så kan man se att det här var en release som hade att göra med text, radbrytning av text. Och det var inte tänkt att priserna i avgångskorten skulle avbryta. Men som tur var kunde upptäcka det för att den flaggade det. Och just det kanske vi hade upptäckt i alla fall. Men poängen är att det tar bort väldigt mycket jobb i att hålla en hög kvalitetsnivå. Så det finns massa andra sådana flöden som vi byggde i teamet som automatiserade ACTS-tester för tillgänglighet. Att kunna liksom släppa beta-versioner av komponenter till team som kan testa dem innan de har kommit ut officiellt. Och så vidare. Och allt det här så har ju såklart tid att bygga, men det är också väldigt värt för att kunna hålla den höga nivån. En annan sak som Erik och gänget och även jag upptäckte det tidigt i förstudien var det här med att vi hade en dröm om att ha en verktygslåda som var en plats där man ska hitta allting samlat. Men vi hade inte det från början, utan vi hade liksom lite olika platser och våra olika användare, alltså designers och utvecklare, letade på olika ställen. Och en del hade favoriter att titta i Storybook, en del tittade på vår dokumentationssajt SE Design. Designers kollade i Figma, ni förstår. Många olika platser, Confluence, Jira, BitCloud. Och det här är ju ingen långsiktigt bra lösning, utan vi vill ha det samlat på ett och samma ställe. Så det som var sista pusselbiten, tror jag du brukar kalla det för, va? Det var ju att bygga den här centrala platsen som är helt publik. Jag tror du kommer prata om det senare också. Så det är där man ska gå in och titta. Det är där allting finns samlat på ett väldigt bra sätt. Och det är också en plats där vi manifesterar systemet och varumärket, hur vi vill att saker ska. Jag brukar kalla det för att det är som ett showroom. Det är ett facit för hur saker ska fungera, hur det ska se ut. Allt man provar där är ju på riktigt. Och det är den senaste versionen av saker. Och den ska bete sig på det sätt som vi har tänkt oss. Och det här för mig är jätteskönt. Därför att jag byggde den här sajten, den har ju funnits ute länge nu, men inte riktigt så här bra. Jag har ju byggt den här för hand själv, uppdaterat liksom texter och försökt få den att se ut som riktiga designsystemet. Men nu får vi det här. Det byggs med rätt komponenter, rätt riktlinjer och ett CMS i grunden som gör att vi liksom kan uppdatera. Vi kan vara fler som jobbar med den här sajten och lägga in saker. Och det coola tycker jag också här, det finns ju en beta för internt bruk just nu. Det kommer släppas snart publikt också. Och det gör att vi integrerar alla de här källorna vi pratar om. Så man kommer kunna leka med komponenter på riktigt i den här sajten.
Så man kan liksom testa olika saker, man får upp alla properties, hur man installerar och allt sånt där. Changelog, allt man behöver. Så det ser jag verkligen fram emot. Jättekul. Det är coolt och behövligt. Ja, det är coolt. Annan kul grej, eller cool grej som kom för några år sedan, om man började prata om, det var det här med design tokens. För er som inte vet vad design tokens är, så är det de här minsta bitarna som man kan definiera design utifrån. Och man har dessutom gjort det till liksom ett format som man kan distribuera som en JSON-fil. Och det fina var att ungefär i vårt arbete här så började det finnas stöd för det här även i Figma. Figma var ju vårt, eller är vårt designverktyg. Och där kan man importera, exportera och hantera de här token. Så det kan vara allt från färger till mått och riktlinjer, typografi. Allting går att definiera med tokens. Och det fina som sagt är att det här kan man sedan importera in i andra verktyg och andra byggen som kanske inte vi har full kontroll över. Tredjepartstjänster och sånt. Men det möjliggjorde också en annan cool grej. Det var det här med att i Figma, om man har flera tokens och olika modes så kan man skapa dark mode. Man kan skapa högre och mindre kontrastvarianter. Och det är ganska lätt att testa i Figma ju. Bara förra veckan så la vi till ett tema bara för att kunna köra 200% text. Så då drar man in en komponent eller layout i en annan kontext i Figma och då heter den 200% text och allting blir automatiskt större. Och det gör att vi kan testa för tillgänglighet och sådana saker. Så det är väldigt kraftfullt, rätt coolt. Men också, drömmen med design tokens och de här att ha olika modes, det är att vi ska kunna tematisera designsystemet. Vi jobbar inte bara med vårt så att säga, svenska varumärke, utan vi har ju upphandlat trafik, till exempel i Norge. Och där vill vi använda samma designsystem, men med ett annat tema. Så det är samma komponenter egentligen, men vi har liksom format dem lite annorlunda för att det ska passa det varumärket. Ni ser det på bilden här, SJ Nord. Och till höger har man då SJ. Men ett annat sätt då, det är ju det här med dark mode. Där vi till och med har tre lägen då, i teman. Vi har liksom ljust, mörkt och mörk desktop. Allt det här går liksom att testa sig fram till. Ja, och nästa sak som vi jobbat mycket med, och det var också innan långt innan jag kom in, så SJ har alltid tagit tillgänglighet väldigt seriöst, jobbat mycket med det under många år. Och det har varit självklart, men det är också någonting som tar tid att jobba med om man vill få till det bra. Samtidigt är det också nödvändigt, och den som var tillgänglighetsansvarig när jag var kvar på SJ fortfarande, Tommy Fält, sa att han trodde att det var omöjligt för SJ att klara det nya tillgänglighetsdirektivet som kommer nästa år och som berör bland annat SJ utan att ha ett designsystem. Och det sägs självt egentligen, precis som att det skulle vara väldigt svårt och kostsamt för alla 14 team eller alla 20 applikationer som idag använder designsystemet att utveckla liksom att varje team ska ta en egen, ta fram en egen version av alla gränssnittskomponenter, så måste också alla ha kompetens om hur man bygger in tillgänglighet i gränssnittet. Men istället nu då så är tillgänglighet inbyggt i grunden i designsystemet. Så såklart så har Johan jobbat jättemycket med typografi och färgkontraster i alla olika kontexter också, att se till att det aldrig kommer fejla. Men det är också inbyggt i kod att det finns komponenterna vet hur de ska hantera skärmläsartexter så att de läser upp, till exempel i vänster så ser man hur avgången läses upp annorlunda för en skärmläsare jämfört med vad vi ser på skärmen. Att det finns stöd för tangentbordsnavigation och att man kan, som du nämnde tidigare, Figma också skala upp i mobilen upp till 200% textzoom och att komponenterna även funkar på det. Så vi brukar säga att ungefär 80% av tillgängligheten kan byggas in redan på komponentnivå och har byggts in och 20% ungefär behöver teamen göra när de sätter ihop komponenterna i design i sina team. Just det. En cool grej var att när vi började med det här, och det är fortfarande vårt huvudfokus, våra kunder är ju framförallt i mobilen och väldigt mycket iOS i Sverige. Så det är ditåt vår design alltid lutar och stöttar sig mot. Men vi har ju också interna användare som också vill använda vårt designsystem i väldigt hög grad. Så det är väl ännu fler byggen internt. Liksom det är kundservice, det är trafikledning etc. etc. Och där är det mycket större skärmar, det är ergonomiska krav på hur man, att inte hålla på och scrolla för mycket och sånt där. Och också att det var faktiskt därifrån som dark mode kom, kravet på dark mode kom första gången. Vi har haft det i apparna, absolut. Men för till exempel webben och sånt där externt så har inte det varit jätteviktigt. Men internt, för vissa typer av verktyg så har det varit jätteviktigt. Så där har vi liksom forskat, vi har testat oss fram till olika typer av dark mode-nivåer. Vi kom fram till en som är lite ljusare, funkar bra i den här miljön då. Jättestora skärmar. Men också andra krav på interna system kan ju vara det här med att man vill få in lite mer information för att slippa scrolla så mycket.
Så då har vi infört densitet. Densitet gör ju att man kan ändra i olika grad höjden på komponenter, mycket plats som tar, till exempel listor, tabeller, inmatningsfält kan man liksom minska eller öka beroende på vad man vill åstadkomma för effekt. Och också att vi tagit fram riktlinjer för hur vi vill att interna system ska upplevas. Vi jobbar mycket mer på bredden istället för på höjden där till exempel. Så där är det ett coolt område. Så vi använder ju det här genomgående på hela firman. Det är också därför det blir så många kunder, tänker jag, i designsystemet mot 20 nu, för att det är både interna och externa flöden som man använder. Så vi tänkte lyfta blicken här, sista biten av det här föredraget, och berätta lite grann om det här var några saker som vi gjort på vägen när vi tog fram den här roadmappen för 3 år sedan, och saker som vi har byggt där den kanske sista pusselbiten är det här dokumentationssajten. Och det innebär ju inte att SIs resa är som färdig, men det var den resan vi satte upp då, och den kommer att fortsätta med nya saker, nya roadmaps. Men om vi lyfter blicken lite grann så tänkte vi på 7 olika saker som vi skulle vilja lyfta som lärdomar som vi skulle kanske gjort igen om vi fick liksom göra samma sak igen. Och det ena var det du nämnde förut, utveckla publik. Det hade du bestämt dig för innan jag började. SE Design var ju publikt så länge då. Men det är någonting som vi verkligen har märkt har gjort skillnad, till exempel i rekrytering. Att folk nämner att de känner till designsystemet och har hört talas om det. Och kanske också ibland säger att det är en av anledningarna till att välja SI som arbetsgivare framför andra. Så det är också det som är så värde för varumärket. Men också att vi har fått mycket förfrågningar. Vi, alltså SI, har fått mycket förfrågningar om designsystemet. Där man vill lära sig om hur vi har gjort och liksom lärdomar vi fick. Men vi har också fått träffa andra och fått lära oss av dem. Så det utbytet har varit väldigt värdefullt. Det här perspektivet som vi pratade om tidigare, att det är en produkt. Det är någonting som kanske egentligen är självklart för er som lyssnar också. Men många ser designsystem som någonting som blir klart, som en PDF, som grafisk manual. Och när den är färdig så är det som, ja men då kan man sluta. Men så är det såklart inte. Designsystemet är en produkt som aldrig kommer bli färdig, som alltid kommer behöva utvecklas, som behöver en förvaltning. Och då behöver den också en produktledning, den behöver utvecklare, designers, testare, backlog, roadmap, allting som ett produktteam har. Så när vi jobbade med det på SC så brukar vi jämföra med kundservice till exempel, som är ett verktyg för de som jobbar på kundservice. Och precis som att de behöver det här som liksom ett team som jobbar med det över tid, så behöver designsystemet ha ett team som jobbar med det över tid. Och också ha en långsiktig roadmap och en vision och en riktning som man driver mot. Det är viktigt att göra det enkelt att göra rätt. Också så här, det känns lite som en så här självklarhet, men att skapa framgångsrika system handlar ju om att jobba användningscentrerat och förstå vilka behov som ens användare har, och liksom att möta det. Och för designsystemets fall så är det extra viktigt, därför att primärt är det designers och utvecklare som är användare. Och de är ju så duktiga, så man kan liksom inte lura dem eller tvinga dem till någonting. Utan gör man en dålig komponent i Figma, om det kommer designers till Tashia, då kommer de göra en egen lösning. Samma med utvecklare, gör man en komponent som är krånglig att använda, eller om man inte får svar på det, så man har en bugg i sin komponent och man vill få en fix, och säga att vi kan fixa det om 4 månader, men tack, jag kan release nästa vecka. Då kommer man hitta en egen lösning. Och när folk hittar egna lösningar så börjar man tappa den här investeringen som man gör. Poängen är att alla ska använda samma. Så att göra enkelt och göra rätt är viktigt, att ha liksom hög support, att svara snabbt på frågor, att ha dokumentation och så vidare. Handlar det där om. Det här med att centralisera och distribuera, det kopplar tillbaka till den här cykliska förvaltningsmodellen vi pratade om tidigare. Och det har varit jättevärdefullt, men också för det här att kunna hålla en hög utvecklingstakt. Att kunna säga så här, ja, ni får gärna hjälpa oss att utveckla, vi uppskattar det. Så att vi både kan hålla en hög utvecklingstakt och ta hjälp av olika team som utvecklar komponenter åt oss, så att säga, eller med oss, kan man kanske mer säga. Men också att bygga djupa relationer med olika utvecklingsteam och designers genom att de är delaktiga i utvecklingen av designsystemet. Samtidigt som man håller det här produktperspektivet och liksom riktningen och ansvarar för kvaliteten. Det femte lärdomen vi vill lyfta är att förenkla spridning och användning. Och det är en stor del av det hade att göra med den här insikten om att vi hade de här stora NPM-paketen och att gå ifrån det till det här mer modulära i BitCloud. Så det ska vara enkelt för team att uppdatera komponenter, att liksom dra in det senaste, och att det är helt okej att olika team kommer ligga på olika versioner av samma komponent. Och istället för att se det som ett problem så har vi bemött det genom att ta fram statistik, funktionalitet, så vi kan se
hur långt olika team ligger bak på olika versioner. Och då kan vi använda den här statistiken som en startpunkt för dialog. Så, ja, men det kanske är dags för er att uppdatera. Sjätte lärdomen, att inte bli osynlig för ledningen. Och det är också någonting som var så oväntat för mig, men i efterhand är det självklart. Men det hände, jag var ju produktägare och jag satt i produktägarsynken med andra produktägare i den här stora komplexa releasen som SI jobbade med som var en bas i nytt bokningssystem. Och det hände ju aldrig att andra produktägare på de här mötena sa så här: fan, har ni sett den nya datorkomponenten? Så jävla fet! Alltså, linjetjockleken. Alltså, oh, tyvärr. Men det är också förståeligt. Det var ju mer så här, ja, kan ni fixa det här API-et? Vi måste göra den här releasen nästa sprint och då behöver vi access till de här datastrukturerna. Alltså, det var ju andra frågor som var aktuella på den agendan och det är inte konstigt. De som vi pratade med, det var ju utvecklare, designers, liksom, dagligen i Teams-kanaler, chattar, demos i vår changelog. Det var där vi hade kommunikation. Och det var liksom i sin ordning, men en effekt av att inte ha kommunikationen, att inte prata om designsystemet på produktägarsynkar och andra högre nivåer, kan ju vara att folk inte förstår hur viktigt det faktiskt är för att det ska lyckas med den här komplexa releasen där alla använder samma komponenter. Och en effekt av det på sikt skulle kunna vara att man får minskade resurser eller liknande. Sista lärdomen, att det inte bara handlar om komponenter. Att det är också någonting som kanske är lätt att tänka sig när man tittar på ett designsystem. Det här är ju riktlinjer och filosofi och komponenter. Men det är så mycket mer som jag pratade om. Det handlar ju om allt det här som ligger bakom, framförallt design och DevOps. Att utveckla de här pipelinesen, de här automatiserade flödena för kvalitetssäkring, visuell integrationstestning, tillgänglighetstestning, kunna lansera betaversioner av komponenter. Allt det där är som massa automatiserade flöden som löper under kulisserna och som också går sönder och som också behöver support och kärlek och som tar tid. För att inte tala om support, andra så här support till folk och dokumentation och svara på frågor, coacha andra och sådär. Så man jobbar ofta på flera fronter tror jag med designsystem för att få det framgångsrikt och långsiktigt hållbart. Men man gör ju det för att få det här som är till på en hög användning och att en hög användning faktiskt lönar sig om man lyckas få till det. Så nu när vi har 20, över 20 system som använder designsystemet så minskar ju såklart kostnaden. Varje system som ansluter sig så minskar ju den totala kostnaden för SI. Och vi gjorde en sån kalkyl där vi räknade på att det var, ja, men tusentals timmar som vi kunde spara varje år på att göra på det här sättet. Även om man räknar med att vi har 4, 5, 6 heltidsanställda som jobbar med att utveckla komponenter. Så tar man bort den kostnaden så sparar man fortfarande enorma mängder tid. Så det är det huvudsakliga liksom, vinsten. Men såklart enhetlighet också, som vi pratade om tidigare. Att nu är ju samma uttryck i väldigt många olika kanaler. På både varumärkesperspektiv men också kundupplevelsen. Och det går ju snabbare. Jag har hört flera precis, både designers och utvecklare som säger så här, men det går så sjukt snabbt. När man laddar in komponenter så bygger man en ny layout. Och då kan man lägga tiden istället på andra saker som att lösa affärsproblem eller jobba med långsiktig innovation. Och slutligen kvalitet kan jag inte glömma att säga. Men samtidigt som kvalitet är nödvändigt för att få en hög användning. Om vi inte har hög kvalitet kommer folk inte vilja använda det. Så blir det också en effekt av att göra det här. Så att vi bygger saker bra en gång istället för att alla bygger saker om igen. Och med det tror jag vi är klara. Är redo för frågor? Tack Erik och Johan, vi har fått in många frågor faktiskt den här gången, så ser hur många, vi tar ett egentligen, blir du nervös? Nej, det kanske inte är Erik. Vi får se, vi tar några frågor. Första frågan, hur ser ni på utmaningarna och synergierna mellan designsystem för interna och externa system? Är det någonting som ni har jobbat med här på SJ? Ja. Ja, men du nämnde ju, alltså jag tycker synergier, att uppenbart de interna användarna satt, jag vet inte om alla satt, men vissa satt i mörka rum med stora skärmar och då var det ganska, designsystemet är ganska ljust och det är mycket vitutrymme, vilket är en fördel i till exempel mindre skärmar eller överlag, designmässig fördel. Men sitter man 8 timmar per dag så kan det bli liksom mycket. Jag tror de som vill ha dark mode, så där kommer ju det. Så jag tycker ofta det är samspel mellan olika målgrupper som har olika behov och designsystemet blir ju rikare som helhet av att få den här variationen av behov.
Ja, men jag tänker densitet vi pratar om också. Att kunna öka informationstätheten kommer från interna krav eller behov som vi nu kommer förmodligen införa för externa kunder. Just Det det, finns ju fördelar åt det båda hållen. är tydlig synergi. Ja, så nu kommer alla komponenter få det stödet. Så man kan ju applicera det även externt om man behöver det i en viss situation. Så det är verkligen inifrån. Bra. Nästa fråga. Låter smart att börja med SJs personlighet. Hur kom ni fram till den? Till exempel, vilka samarbeten behövdes i den fasen? Bra fråga. Jag skulle säga så här att vi hade ju träffat ganska många företag innan. Det är inte så att vi uppfunnit hjulet hur man gör designsten. Vi hade träffat till exempel Avanza och lite andra företag. Och deras erfarenhet var ju att inte börja i legobitarna utan börja högre upp. Och att jacka in det i varumärket. Liksom. Hur ter sig den identiteten i digitalt och varför? Hur ska det upplevas? Så det var liksom en lärdom vi tog med oss in i arbetet. Att det här är rätt sätt att starta arbetet på, skulle jag säga. Och vilka stakeholders på SJ var med då? Men det var ju, framförallt var det ju alla designers, både de som är anställda men också, vi hade ju flera byråer som var inne på den tiden, varumärkesbyrå, det fanns ju, och sen dessutom varumärkeschef på den tiden, var med i hela arbetet, som dessutom var en av beställarna av arbetet. Under lång tid. Och det är också någonting som alltid du lyfter när i intervjuer, inte intro föreläsningar till nyanställda. Alltså titta på filosofin och riktlinjerna. Det gör jätteskillnad för att man ser plötsligt hur samma riktlinjer går att tillämpa både internt och externt och över kanaler. Ja, alltså precis. Jag tänker att vi gjorde till och med en liten film, det får ni kolla på sen på SC Design-sajten, som förklarar filosofin i en skön video tycker jag. Den är många år gammal nu, men när jag ser den fortfarande får jag fortfarande gåshud. Och även när man tar in den för liksom en onboarding, alltså, men det sätter en sån skön stämning. Jag tror folk, liksom, om man backar tillbaka till den videon ibland så kommer man ihåg, hur tänkte vi? Istället för att som sagt kolla på rundade hörn på en grön knapp. Under filosofisidan. Filosofisidan. Kolla in videon. Fantastisk. Vi tar ett par till. Biokväll. Använder ni samma kod för komponenter i webb, iOS och Android? Eller hur delar ni upp den dokumentationen? I Figma så har vi valt att huvudsakligen, eller egentligen har vi ett designsystem i Figma. Och sen finns adaptering, det har mer med strategi att göra över lång tid. Ifall du adopterar vissa saker, det kanske finns en switch eller toggle heter det på iOS-språk. Den vill vi inte göra därför att det blir för kostsamt att göra en custom-variant. Men det mesta är likadant. Men sen rent hur vi bygger saker tekniskt, det är en annan fråga. För tillfället bygger vi ju saker med React på webben och vi kör ju native i apparna. Och det finns strategi att på sikt börja bygga in mer webb i apparna. Och då är det ju ännu viktigare att designsystemet är lika för att man vill ju inte att det ska kännas olika i samma kanal. Det är så mycket frågor. Vi får nästan skicka lite svar efteråt. Men den här då. Hur mer konkret jobbar ni med tillgänglighet för att bygga in det på komponentnivå? Tommy som är han var delaktig i vårt team. Han var liksom, ja, han jobbar i vårt team, att han var inte rent organisatoriskt vårt team. Det samma. Han hjälpte ju både på liksom hög nivå men också detaljerad nivå att lösa tillgänglighetsutmaningar. Det var han som tog fram de här högkontrastlägena liksom, ganska snabbt efter vi fick design tokens. Men sen så är alla i teamet duktiga på tillgänglighet och har certifierat sig, alla som jobbar med utveckling. Så att det sker både liksom med individuellt, varje person testar sin egen förändring men också med hjälp av andra experter. Och det är samma i de andra utvecklingsteamen, att de ansvarar också för sin egen tillgänglighet. De får bara mycket på köpet. Liksom. Och sen såklart ska man inte glömma att Johan gör jättemycket i Figma, alltså innan vi ens kommer till kod, att tänka på tillgänglighet kring allt från kontraster till storlekar. Ja, där har ju Tom också varit inblandad och kollat på saker. Vi granskar liksom i både Figma och kod. Okej, här är en fråga mer kanske lite utzoomad då. Hur tror ni att designsystem kommer utvecklas de kommande åren? Kommer det bli mer standardiserat eller en ökad variation? Det var ju en jättekul fråga. Jag tror att om jag får svara så tänker jag att jag tror att man ibland kan man blanda ihop designsystem med uttrycket designsystemet gör.
Designsystem för mig, det är liksom ett sätt att systematisera, men det man systematiserar kan ju vara dåligt eller bra. Och snyggt eller fult. Det är ju estetik i det hela. Så jag tror att det som kommer utvecklas genom åren alltid, det är väl det visuella uttrycket. Gestaltningen av ett varumärke kommer ju förändras, hoppas jag verkligen. Ungefär som att iOS precis har bytt till 18 hit och dit. Men designsystem som systematisering tror jag inte jag behöver utvecklas. Ja, klart det gör, men jag menar att Jag håller med. det är inte det som utvecklas. Nej, men det kan möjligheten att jobba mer fritt inom en systematisering. Så att man, ja men, du nämnde, vi kunde inte byta till Dark Mode, men nu kan vi det. Så att man kan ha en större bredd inom. Det kanske kommer att komma fler verktyg som är färdiga att kunna liksom jacka in i. Det finns ju några på marknaden idag, men jag tror det kommer att komma fler säkert. Det är lite trend inom digitalt. Jag menar, det har funnits för fysiska produkter länge, men digitalt är det ju ganska nytt. Perfekt. Jag tror vi behöver ta och runda av där, men superkul med så stort engagemang, att så många var med och lyssnade och stort engagemang på frågor. Hör jättegärna av er. Vi kan ju komma ut och prata om det här också, eller om någon vill, har behov av att prata om det på engelska eller så. Men ni kommer få en inspelning efteråt och jag kan se om vi kan svara på några frågorna i skicket också. Kika med på. Så tack Erik och Johan och tack för att ni var med och lyssnade. Ha en fin sommar!